förra videon så byggde vi färdigt vår fabrik. I den så ska vi ha massa ugnar så att vi ska kunna smälta hur mycket som helst liksom på samma gång. Vi byggde även en bambufarm bakom för att vi ska kunna ha en passiv fuelinkomst. Så jag funderar på kanske att bygga ett litet växthus i någon form här bredvid. Med lite automatiska farmer som går in i berget så vi kan ha en stor farm där med lite olika plantor och så. Så jag har en idé hur jag vill göra det här huset. Problemet är bara att jag har slut på clay igen. Så jag funderar i någon form att försöka göra en clayfarm så vi kan lättare få tegel för att kunna bygga vårt lilla växthus. Så det enklaste sättet att göra en tegelfarm på det är att vi kommer då behöva ha pointed dripstones. Sen kan vi använda vilket block vi vill. Vi kan ta cobble kan vi göra för tillfället. Så jag tänker mig att vi gör en tillfällig station för clayfarmen. Så om vi gör en ganska liten farm om vi bara gör den 5x5. Och så kan vi själva utöka det mer sen om vi skulle behöva liksom. Eftersom att vi ska göra en dripstone. Pointed dripstone farm också. Något sånt där. Sen ska vi lägga sten här på. Och så sätter vi dripstone. Och nej, inte så. Så. Och sen här skulle vi behöva göra en liten vattenkälla. Och så lägger vi ut vattnet här. Så idén här nu är att vi ska då ta dirt. Lägga ut det så här. Och så tar vi en vattenflaska och gör om det här till mud. Sådär. Då har vi lagt ut så att allting blir till mud. Och det har redan hunnit bli en clay här. Jag tror nog jag tar den direkt faktiskt. Så kan den få växa. Eller ska den... Ja. Så. Medan vi väntar på det så ska jag faktiskt grilla lite mer sand har jag tänkt mig. Och nu tror inte jag att det har kommit så mycket. Ja, lite grann. Men frågan om det kommer... Här borta kommer det inte grilla så. Och sådär. Då kör vi igång den. Så får vi se. Jag kommer förmodligen inte kunna grillas här borta. Här har inte ens hunnit komma någon bambu. Så jag tänker mig att någon gång kanske även utöka den här bambufarmen också. Vi får se. Vi kommer även behöva diorite. Och det ser ut som att vi har ändå okej bra med diorite. Så jag tror inte vi kommer behöva skaffa mer. Men frågan är dock om man ska ändå vara på den säkra sidan. Så vi dubblar nästan antalet diorite. Så det borde räcka nu förhoppningsvis. Så nu kommer jag behöva sitta och farma lite detta. Försöka utöka den här farma lite. Så där kommer det ta ett tag, så jag kommer nog klippa tills vi har materialet färdigt. Så vi hörs då! Så där, då har det gått alltså en hel dag i verkligheten som jag har farmat lite och medan jag väntar på att farma lite så har jag även grävt bort här lite för att förbereda för själva det stora torget helt enkelt. Men nu har jag i alla fall samlat ihop detta materialet här. Så får vi se om det kommer räcka hela vägen eller om det kommer räcka i alla fall någorlunda. Vi kommer nog även behöva smälta lite glas för vi kommer behöva glas. Jag tror jag kommer vilja köra helt glas istället för glaspane. Men vi får se, det kanske ändrar sig också. Kanske jag kör glaspane faktiskt. Så vi tar de här blocken. Och sen tänker jag att vi kör en liten timelapse tills blocken tar slut eller tills byggen är färdig. Så då kör vi igång. Thank you.
Så där fick jag slut på material. Ungefär. Ja, lite direct-com, men tegel är slut i alla fall. Och det var perfekt timing också, för att jag kommer ändå behöva gräva bort en del här. För att det ska bli ett ganska stort hus. Så det kommer bli nästa del, helt enkelt. Det första blir nu i alla fall att hugga bort träd, hugga bort mark, så att vi kan få en öppen yta här. Och sen ska vi se om vi kan få lite mer tegel, så vi kan byta ut väggarna så att det blir tegel, helt enkelt. Så vi kör en timelapse för det också. Jag byggde lite off-cam bara för att jag var lite trött och orkade inte spela in riktigt på kvällen, så jag fortsatte off-cam. Men vi har vi har de sista blocken här förhoppningsvis, så inte det behövs ännu mer. Men det får vi se helt enkelt nu när vi lägger ut dem. Jo, men det här räcker. Oj. Så. Då var byggnaden färdig. Då ska vi bara fylla det här med farmer. En till sak som jag också vill bara göra är kolla runt här. Som att jag har byggt detta i ett berg. Så vill jag bara kolla så att liksom det ser ändå okej ut. Liksom, med terräng och sånt där. Man kanske kan rensa lite liksom så här kanske. Bara för att liksom göra det lite mer naturligare på något sätt. Typ något sånt här. Här ser det mindre okej ut. Inte det bästa, men det får vara så här så länge tills vi har fortsatt mer på staden. Det kanske ändå finns en liten chans att det berget kommer grävas bort för nästa byggnad som kommer stå här. Så det kan finnas en chans att det kan hända. Så ja. Då är det färdigt i alla fall. Då är nästa steg egentligen, vi ska fixa vägarna här också. Det skulle vi nog egentligen kunna fixa redan nu. Så då tar vi fram kobbel, vanlig sten, stone bricks och andesite. Sen brukar jag använda mig av ett program som heter Musa Wood Random Block Placer. För att liksom randomisa blocken och så här. Men först ska vi ta bort... Oj, det här får ni egentligen inte se. Det är lite fuskbygga under. Så där. Då bara placerar vi ut block så här. Och där har vi vägen färdig. Om jag skulle kunna egentligen göra den här vägen också nu när vi ändå är på gång. Och så där. Då har vi sten även i den här lilla gränden också. Så där då. Då är det ju egentligen bara farmer som saknas i det här stället då. Så min tanke var att jag skulle ha min sugarcane farm här. Så att den står på en riktig plats. För just nu så står ju min väldigt tillfälliga sugarcane farm här. Vilket är en väldigt liten sugarcane farm. Så det tar ju lite tid innan det kommer faktiskt sugarcane. Sen får jag se vad jag mer hittar på här. Jag funderar kanske på någon så här kelpfarm kanske. Om jag på något sätt skulle behöva det. Jag funderar på om man skulle flytta bambufarmen hit in. Får se vad jag får plats med. Kakt. Du tror jag är lite för stort för detta kanske. Men vi får se helt enkelt. Men jag tänker i alla fall att jag kommer börja med sugarcane farm. Och det kommer ändå vara typ på den här väggen tror jag. Så jag tänker att vi kanske kör även en timelapse på detta också. Sådär. Då har vi fått in en liten sugarcane farm här. Och det jag egentligen har gjort är bara i stort sett har flyttat den här 20-kinfarmen. Så detta ska tas bort. Gör lite mer naturligt här liksom. Kanske liksom, eftersom att jag har en mine här så kanske gör en mine åt detta hållet kanske också. Oj, där lägger jag till. Vi får se vad jag gör. Eller om jag gör något annat här. Vi får se. Då har vi i alla fall en 20-kinfarm här. Och jag kommer säkert ändra lite för att jag vill ju göra detta till en snyggare design senare sen.
Så jag kommer ändra lite, sen kommer jag bygga upp fler farmer runt omkring här, så förmodligen kommer kanske den här också flyttas och göras om. Men nu har vi den här i alla fall, och ja. Och så kommer jag bygga upp lite farmer här, och det kommer jag förmodligen göra off cam, för att jag behöver inte de farmerna just nu. Men ja, de bygger när jag lite känner för det liksom. Och så istället nästa avsnitt så tror jag vi ska fokusera på det här stora torget. Och det har jag längtat efter faktiskt, för att det är ett projekt som jag vill få upp så snart som möjligt, för att jag ska sätta en netherportal där, hade jag tänkt. Och den vill jag få dit ganska så snabbt. Så yes. Men då vill jag tacka så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet, och hoppas att ni tyckte att det var varit kul att kolla på. Och så förhoppningsvis hörs vi snart igen. Ha det bra. Hej då.